Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en titt på Lidköping. Och jag med min vanliga tur så råkade det vara en marknad på stället jag kom till. Här kommer tomten och åker en hästdragen vagn. I den här byggnaden ligger rådhuskonditoriet och turistbyrån. Men det är även en signaturbyggnad för Lidköping. Det ingår även i stadsvapnet. Ingo låter Peter sitta kvällen, pröva lyckan, köper något. Nu ska vi ta oss en promenad på Lidköpings handelsstråk. Eller gågata kanske man kan kalla det. Den här byggnaden är ett vattentorn. Jag har sett ett liknande vattentorn förut, nämligen i Skara. Här har vi porslinstillverkaren Rörstrand. Numera så tillverkas ingen porslin i Lidköping utan de har flyttat utomlands. Och här har vi kommit till Lidköpings resecentrum. Nu har vi kommit till Sankt Nikolaus kyrka i Lidköping. Och den öppnade så tidigt som i slutet på 1400-talet. Och 1677 till 1695 genomfördes en stor ombyggnad. Då ett nytt kyrkotorn byggdes i väster. Och kyrkan drabbades av brand 1849. Och sedan rasade ner. Åren 49-53 restaurerades då kyrkan om och fick mycket av sin nuvarande utformning.
Här har vi Lidköpings äldsta café. Det heter Garströms. Och har anor från 1870-talet. Man tror nästan att man kommit in i 1870-talet när man kommer in och ser inredningen. Den här statyn föreställer Magnus Gabriel de la Gardie. Och han byggde Läckö slott bland många andra slott. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen och prenumerera så ses vi nästa gång. Hej!